termodynamiska egenskaper. På engelska heter det property. Jag översätter till egenskap. Ibland på svenska säger man termodynamisk storhet, termodynamisk kvantitet. Men egenskap fångar det lite bättre, för det är något som karaktäriserar själva systemet. Vi kommer senare att kalla det en tillståndsfunktion lite mer matematiskt. Men det är alltså inte något som korsar gränsen för systemet, till exempel värme eller arbete. Vi är vana vid till exempel temperatur och volym, eller specifik volym per kilo. Men på den här listan finns det i nuläget 30 stycken egenskaper. Det är bara några få som vi har stött på hittills. Temperatur och volym. Så om du har vatten och så har du en kubikmeter för ett kilo. Så eftersom du vet att flytande vatten är ungefär en kilo per liter. Så om du har en hel kubikmeter för ett kilo så måste du vara någonstans uppe här i överhettad i ånga. Så vi prickar in någonstans här, kanske vid 200 grader. Så har vi prickat in ett tillstånd. Vi behöver alltså två egenskaper enligt tillståndspostulatet för att pricka in tillståndet. Men vi behöver inte använda just T och V, utan vi kan använda något av våra andra sätt att specificera tillstånd, det vill säga några andra egenskaper. I tabellerna i boken så tar jag fram boken och bläddra längst bak. Det är viktigt att tidigt komma och bli bekant med de här tabellerna. Det står tydliga saker som temperatur, tryck och specifik volym. Men det står också entalpi, lilla h. Vi kommer prata mycket om det sen. Men entalpi tar inte bara med inre energi, U, energin som är i själva gasen eller vätskan. Utan tar också med hur mycket energi som krävs för att man ska placera dit den vätskan mot ett visst yttre tryck. Det här kommer vara relevant särskilt för flödesenergi sen. Det står också en annan egenskap som är entropi som vi pratar mer om i kapitel 7. I klassisk fysik, till exempel i mekanik, har vi potentiell energi. Vi kan välja ett referenstillstånd, till exempel en viss höjd, där egenskapen som potentiell energi är noll. Så om vi ser att potentiell energi är noll här nere vid vattenytan, så har vi visst mycket potentiell energi här. Men vi hade kunnat välja potentiell energi noll här uppe. Det är bara ett referensval, ett referenstillstånd. Och tittar du i tabellerna ser du att man har valt inre energi U och entropi S och var noll. Till exempel för mättad vätska, saturated water, så vid 0,01 grader Celsius har man valt de här till noll. Tänk efter lite, vad betyder det med mättad vätska? Och vad betyder det att det kan vara det vid så här pass låg temperatur? Vad betyder det för trycket? Hur som helst, i modern fysik kan man också bestämma ett absolut värde för vissa egenskaper. Som absolut temperatur och absolut tryck. I modern fysik och kvantfysik kan man prata om absolut entropi. Vi kommer inte prata om det så mycket på den här kursen, vi kommer att nosa lite på det i kompendiet. Här är lite notation. Man använder lilla f för mättad vätska, till exempel entalpin för mättad vätska. Det här är inte f för fluid. Fluid kan ju vara både vätska eller gas. Utan det kommer från tyska flüssigkeit. Tänk på det svenska ordet flytande. Så det är alltså vätska. Medan g står för gas, det är rätt lätt att komma ihåg. Och Fg står för skillnaden. HFG är Hg minus HF. Notera ordningen här. Att det är Hg minus HF så blir det här positivt. För det är större entalpi i gasformen än i vätskeformen. I en blandning så är P och T inte oberoende. Det här är svaret på frågan tidigare om tillståndspostulatet. Varför kan man inte alltid använda P och T som våra oberoende egenskaper? Jo, om vi tittar tillbaka lite så såg vi att vid mättnad, alltså vid kokning till exempel av vatten, så är trycket relaterat till temperaturen. De är alltså inte oberoende. Så om vi går tillbaka så måste vi hitta en ny egenskap i den här blandningen. Och det är ånghalt. På engelska quality, men vårt svenska ord ånghalt är faktiskt lite bättre för att det säger väldigt tydligt vad det är. Om du har visst mycket gas i kilo så har du totalt visst mycket massa i kilo, både vätska och gas. Så har du så här mycket ånghalt. Ånghalt är alltså hur många procent gas i per massenhet. Man kan skriva om det lite grann. För egentligen så är det inte så här snyggt. Fast det ritar ofta så här att vi har vätska här och vi har gas här när vi håller på att koka upp det. Så ser det inte ut så här ofta om du tittar efter i kokningen. Så kan det vara mer av en blandning. Så man definierar ofta en medelvolym. Det här är specifik volym per kilo. Men i alla fall så definierar man en medelvolym som är man viktar medelvärdet av vätskevolymen och gasvolymen med massorna. Gör man så här, definierar medelvärdet så här, så kan man flytta om lite grann, det görs i boken, och får man ånghalten uttryckt så här.
Så ånghalten var definierad i termer av massor, men det går också att uttrycka i termer av volymer på det här sättet. Mer grafiskt, om vi går tillbaka till det här diagrammet som vi hade, så ser vi att här borta är ju VF, har börjat koka. Och här är någon blandning och här borta har vi VG. Och det här är alltså VFG, alltså skillnaden i volym mellan gas och vätska. Men det här är hur långt vi har kommit när vi har kokat visst mycket. Så V-medel minus VF är det här avståndet. Och vi ser nu grafiskt vad vi hade på förra sliden, att X är alltså hur långt vi har kommit efter den här linjen. Och när man sen börjar tänka efter så ser man att V-medel är det vi vanligtvis har kallat V här. Så förut så var jag inte så noga med vad V betyder egentligen under den här kokningen. Och det betyder alltså den här definitionen. Så vi brukar sen inte skriva ut medel eller AVG average som skriver boken. Efter ett tag skriver man bara V här. En liten tips är om du har en underkyld vätska, alltså vanligt vatten i vätskeform här nere någonstans. Egenskapen hos den beror inte så mycket på trycket. Så vi kan approximera egenskaperna här med egenskaperna vid den här punkten. Så underkyld vätska är ungefär lika med mättad vätska om ni tittar i en tabell. Så vi har de här tabellerna. Det är alltså experimentdata. Fysik och kemi och så vidare är experimentella vetenskaper. Det korrekta är det man mäter i experiment. Men det kan vara trassligt för vissa ändamål att sitta och slå upp saker i en tabell. Man måste göra interpoleringar, måste utföra derivator numeriskt med ändringskvoter. Hur ska man förstå varför någonting är på ett visst sätt när man bara har massa siffror? Och värsta är, tänk om det inte ens står det du vill veta. Då är det berättar jag formler. Formlerna vi använder är approximativa, men ofta smidigare. Särskilt om man vill lite snabbt uppskatta och inte kanske ha en tabell. Men framförallt för oss på den här kursen, vi kan nå djupare förståelse om varför något är på ett visst sätt om vi har en liten formel. Så den här lilla formeln sammanfattar i princip allt som står i de här tabellerna för gaser. För att förstå det här, den här formeln, PV lika med RT. Så V är ju specifik volym. Det är volym per massenhet. Så om vi gångar upp, om vi stoppar in det här, så gångar vi upp M på högerledet så får vi PV lika med MRT. Det här uttrycks ofta som antalet mol gånger en universell gaskonstant, RU, som du säkert har sett någonstans, som är joule per mol Kelvin. Då ser vi att R, som definieras i boken, som används hela tiden, som är det som står här, det är R ges av antalet mol gånger universella gaskonstanten, som är samma för alla ämnen, alltså universell, genom hur många kilo vi har. Hur många kilo man har per mol i ett visst ämne kallas molmassan. Hur många kilo en mol väger av det här ämnet. Så gärna igenom det här i boken, läs det här kapitlet. Och det här kommer vi återkomma till mycket sen. Det är alltså intressant att den här formen gäller överallt för alla värden på till exempel T och V. Notera att den gäller inte alls här borta. Här är alldeles platt. Det gäller inte alls, stämmer inte alls med den här som vi kommer att prata mer om sen. Har lite högre tryck så gäller inte alls här. Men när du kommer upp i gasform så bör det gälla om du bara kommer upp till tillräckligt hög temperatur. Och vid ännu högre tryck så gäller den i princip inte alls. Och det här fångas i kapitel 3.7 av kompressibilitetsfaktorn. Det här är inte en tillståndsekvation som vi ska prata mer om sen. Därför att det här är en sammanfattning av experimentdata. Det betyder att om vi mäter P och V så mäter vi T. Då kan vi räkna ut vad blir Z i verkligheten. Och i idealgas så skulle ju Z vara lika med 1 jämnt. För PV är lika med RT enligt allmänna gaslagen. Det man gör då är att man tar den kritiska punkten som har ett visst tryck och en viss temperatur. Och så definierar man reducerad tryck och reducerad temperatur som förhållandet mellan det tryck man har jämfört med det kritiska trycket och den temperatur man har jämfört med den kritiska temperaturen. Då kan man rita in massa olika ämnen som metan, kväve, vattenånga, koldioxid på samma graf. Som sagt, idealgas hade varit lika med 1. Men som en funktion av det reducerade trycket så alla de här ämnena följer ungefär samma kurva när vi är 2 gånger den kritiska temperaturen, 1,3 gånger över kritiska temperaturen och närmar oss kritiska temperaturen så har vi stor avvikelse från idealgas. Så är vi här nere till exempel någonstans så betyder det att idealgas ger 50% fel i någon bemärkelse. Så försöker man räkna ut trycket från den här lagen när man sätter det lika med 1 så får man jättefel här nere. Men det som är spännande här är egentligen att alla de här ämnena följer liknande kurvor. Det kallas universalitet. Något som ibland kallas Law of Corresponding States. Den går att bevisa från en förbättrad gaslag som är Van der Waals gaslag. Som Van der Waals fick Nobelpriset i fysik för. Utifrån det kan vi ställa några frågor som jag kommer återkomma till. Vad betyder det här mikroskopiskt? Vad betyder att en gas är ideal?
Vad är det för speciellt med den där regionen uppe i högra hörnet? Varför fungerar den här andra gaslagen lite bättre? Den har några konstanter, vad betyder de? Och vad händer egentligen med den här fasomvandlingen? Varför är Z-kurvan universella egentligen? Jag ska också börja läsa lite i kapitel 12. Det är ett stödkapitel med lite matte. Det handlar om där är differentialer med två variabler, alltså lite flervariabelanalys. Här definierar vi en tillståndsfunktion, alltså en egenskap som en termodynamisk potential, ett fint ord. Och så pratar vi om verkliga gaser utöver allmänna gaslagen. Och det viktiga problemet här då är att arbete och värme inte är tillståndsfunktioner. De är inte egenskaper hos ett system. I många böcker ser man ett litet streck på det här för de differentialerna. Alltså ändring i arbete och ändring i värme har man ibland lite streck. Men i boken så är det delta V och delta Q. Som exempel på det, vi pratade tidigare om att om vi har ett visst tryck som flyttar en viss volym så får vi det här arbetet. Och det är vägberoende, alltså det beror på processvägen i tillståndsdiagrammet, hur mycket arbete man får ut. Samma om man har också flödesenergi så kommer vi sen att prata om det här arbetet, VDP, som är snarlikt det där. Vi ser att de här två olika arbetena, man plussar ihop dem så får man D av P gånger V. Om du inte är med på det här så kommer vi återkomma till det sen. Tänk på det här som produktregeln. Derivaten av P gånger V är P gånger derivaten av V plus V gånger derivaten av P. Men PV är H minus U enligt definitionen av H som jag hade förut. Så summan av två vägberoende differentialer blir vägoberoende. Och det där kanske var väldigt oklart just nu, så vi kommer att prata om det mycket mer sen. Det här värmedifferentialen är vägberoende, men kombinerar man den värmen som överförs i reversibel process, vi ska prata mer om det sen, och delar med temperaturen, så får man något som verkligen är en tillståndsfunktion, och det kallas entropi. Det här 1 inom t här kallas integrerande faktor när man löser differentialekvationer. Vi kommer inte att prata mer om det just nu. Men bara att det finns ett sätt att få en slags egenskap som i någon bemärkelse ersätter värme. Så entropi S är en tillståndsfunktion. Det står med i tabellerna. Det är ett sätt att ange en egenskap. Jag anger hur mycket entropi någonting har i motsats till hur mycket värme någonting har som vi inte pratar om på den här kursen.